Det som jag arbetar med och kommer att visa är fönstermåleri, alltså måleri på glas, som utgår från yttre omständigheter, det yttre inverkan egentligen. Det som jag har målat med är tre substanser, tre blandningar som har sammanförts. Det är ägg, honung och kalendula. Ägget har ju en magi, för det på något sätt är som livet själv, som alltings början. Och jag tänker på det här med ägggulan och äggvitan och ägggulan som är som en liksom sol i det här. Sen så har vi det här med äggvita ämnena som också är förutsättningen för allt liv egentligen. Så där av ägget. Och sen så har jag honung i, och honung är också någonting så återkommande som jag har arbetat med. Dels för att den också har något oändligt över sig. Honung på något sätt stelnar aldrig eller kan aldrig bli, gå i tiden på något sätt. Alltså honungen har en hydroskopisk verkan, så den hela tiden är i andning och förhåller sig också till sin omvärld hela tiden, i och med att den går in och ur liksom, ja, fuktförhållandena egentligen. Och sen så har jag liksom en droppe kalendula i det här måleriet. Och kalendulan har medicinalt sett en sårläkande effekt som jag har låtit mig inspireras av. Men det handlar egentligen inte om kvantitet i det här fallet, utan verkligen om kvalitet, den här lilla potensen, liksom den här droppen. Att jag ser den som en verkan i sig själv. Men jag ser min konstnärpraktik som en religiös praktik egentligen. Och med det sagt, därför att jag ser den konstnärliga handlingen handlar så mycket om inlevelse. Eller det jag i alla fall söker. Och jag söker också ett sätt att bli delaktig i min omvärld. Så det är liksom i det där omsorgsmomentet på något sätt som det kan bli en religiös övning. Ett övande. Och jag tänker ju att alla processer, oavsett om det kanske inte alltid är konst, när jag väl låter mig bli så pass engagerad att jag verkligen börjar se vad det är som händer egentligen. För det är ganska mycket en följande process, inte så mycket en styrande process. Då uppstår någon slags kärleksrelation. Och den gör ju mig extremt sårbar såklart. Men den är också min förutsättning för att på något sätt bli ett med det som vill ta uttryck genom mig. Och därav den empatiska, det empatiska förhållandet till sin omvärld. Så det är liksom ett övande i att, ja, i inkännedom eller så.